Varmt välkomna till UIC:s julgransplundring. Förra året blev ett annorlunda år och så har det börjat lite i år också. Och därför får vi prova ett nytt koncept för UIC:s julgransplundring. Men vi har lika många fina resultat att få presentera för er som har hänt i de bolagen som vi har haft förmånen att få jobba tillsammans med under året. Och jag hoppas vi kan ge ett litet axplock av det. Det har också varit värdefullt, kanske extra värdefullt i år i det goda samarbetet som vi har inom innovationsstödsystemet här i Uppsala. Nu när vi inte har kunnat träffats lika enkelt vid kaffemaskinen och bolla idéer kring de här fantastiska företagen så har det varit värdefullt att det har funkat också digitalt och via telefon. Och vi har nått bra resultat i bolagen som vi jobbar alla tillsammans med och några av de resultaten får vi möjligheten att visa här idag. Vi kommer också att dela ut Nordeas stipendie. Det är ju numera nästan tradition, två företag som kommer att få det. Det blir spännande att se. Och nytt för i år så har vi också ett hållbarhetspris som Länsförsäkringen i Uppsala kommer att dela ut tillsammans med oss. Och ni ska också få lära känna en ny UIC-partner. De är ju, ni vet, våra partner som vi har i UIC som är viktiga tjänsteleverantörer till våra företag. Där vi får en ny partner i år som heter Compliant som också ska få presentera sig och berätta vad de kan göra för er företag som är antagna till UIC. Under det här eventet nu då, som är digitalt så får ni gärna ha era kameror på. Ni får gärna slå av micken men chatta mellan er och med oss. Jag brukar säga så här att jag försöker göra en ganska förenklad bild av vad bolagen jobbar med så att jag själv förstår den. Och då kanske det är så att några företag tycker att det där var helt tokigt så då får ni komplettera med det i chatten. Så här, det är det här vi egentligen gör. Så välkomna att vara med i diskussionen där. Några höjdpunkter då under det året som har gått runt omkring de företagen som jag har fått förmånen att få jobba tillsammans med. Jag heter Per Bengtsson, jag är vd för Uppsala Innovation Center, UIC. Och under det här året som har gått så till att börja med vid förra årets julgransplundring så hade vi två stycken företag som fick Nordeas resestipendie. Och det var Innocia och Spitlab. Innocia, de tillverkar ett bencement som är flexibelt som man kan ersätta ben med. Framförallt hos de personer som har drabbats av benskörhet. Och då är det bra att det kan vara flexibelt så att det anpassar sig utifrån de förhållanden som finns hos den här patienten och inte blir för hårt så att det skadar omliggande ben. Spitlab, ja, de utvecklar världens första hormonspårningsapp som kan hjälpa par att lättare bli gravidare och på kortare tid. Och det här är baserat då på AI och machine learning. Det är också viktigt för oss och för vår region att våra bolag syns mycket både regionalt men också nationellt och internationellt. Och under det här året som har gått så hade vi fem stycken bolag som var med på 33-listan som ges ut av ny teknik. Det var Altris som utvecklade ett nytt katodmaterial för nanium-jonbatterier. En ny metod för det. Vi hade DRAP som kan tillverka vatten ur luft. Peoples Solar Power som har en ny teknik för att tillverka solceller. Magström som har en teknik för att kunna balansera upp stora generatorer så att inte de vibrerar och skakar sönder. Och vi hade Grafmatech som har tagit fram ett nytt material som heter Aros Grafen. Men vi har också bolag som syndes på vårt regionala pris, Bona Postulata, där vi hade Liquay som fanns med bland pristagarna där. Skapapriset i år, där fanns det med både Grafmatech och Norrsidans innovation från Uppsala bland våra finalister. Och i Venture Cup-finalen så hade vi Ecotype och Riders Position som var med. Företagarna ger också ut en lista med de 103 mest intressanta företagen. Och där hade vi med Nono Group och Spitlab som fanns med på den listan. Under året så har också flera av våra företag fått bidrag och finansiering från Vinnova, Verket för innovationer. Och det är inte mindre än 20 miljoner kronor som har fördelats ut till
drygt 10 UIC-bolag under det gångna året. Och det här visar på att också de nationella aktörerna har bra utsikt över de här företagen som vi får jobba med i UIC. Fler höjdpunkter. Ja, som ni vet så jobbar vi ihop med 11 inkubatorer och Science Parks i östra Mellansverige i ett program som heter Swedish Scale Ups. Inom det programmet så har vi en grupp av bolag som går Scale Up-program där bolag som vi ser har potential att skala upp och växa mer än 20% 3 år i följd. På första bilden här så ser vi representanter för VBN Component som jobbar med 3D-printing i stål bland annat. De var ett av bolagen som kom in under det här året, liksom Grafmatech och Airwater Green. Ilja Pharma är ett bolag som vi har haft förmånen att få jobba med under många år som nu har lämnat UIC. Och Evelina och hennes gäng, de var en av vinnarna som har blivit antagna till Europakommissionens acceleratorsprogram. Bara det är en stor fjärde i hatten, men de har också erhållit 5,3 miljoner euro. Och det är faktiskt inte första gången som Ilja Pharma har fått det här erkännandet, utan de har faktiskt kommit in i det här acceleratorsprogrammet en gång tidigare. Vi har vårt bolag Altris som är i UICs acceleratorsprogram. De tillverkar då ett nytt katodmaterial för natriumjonbatterier. Och det vet ni att det här är en jätteintressant marknad, hur vi kan göra energilagring, elbilar och flera applikationer där vi behöver nyttja batteri för energilagring. De fick en finansiering från Energimyndigheten tillsammans med Lifesize på 9 miljoner kronor och de har också rest en stor emission i bolaget under det här året. Som sagt, ett axplock av några av de fantastiska bolagen som vi har fått jobbat med under 2020. Det har också hänt lite saker i UIC, kanske inte så lite, riktigt mycket. Vi har ju förstås då under det här året väldigt snabbt tvingats in i att digitalisera oss. Tvingas med inom citationstecken, det har varit ett mål åt oss. Vi ser att vi kan nå fler bolag på lättare sätt om vi har våra program digitala. Men vi hade nog inte räknat med att göra det så här fort. Och jag måste ge en stor eloge till mina fantastiska kollegor som på väldigt kort tid hade alla våra program digitaliserade och färdiga och vi körde vidare redan i mars med våra program. Vi hade då en liten dipp i inflödet utav bolag som hämtades hem väldigt bra under sommaren och vi hade faktiskt fler företag som sökte till UIC under sommarperioden än vad det brukar vara under tidigare år. Tillsammans med Uppsala kommun så har vi också fått förmånen att jobba med Företagsakuten. Ett väldigt bra initiativ som Uppsala kommun startade för att kunna supporta och hjälpa bolag med färre än 50 anställda. Utifrån de förutsättningar som vi hamnade nu under den här pandemin. Ett arbete som fortgår och också Knivsta kommun har anslutit sig till Företagskommunen. Och där vi har stor hjälp av UIC 24 partner som är viktiga leverantörer också inom Företagsakuten. Vi fick också en ny medlem i UICs styrelse, Anna Nordell Westling. Anna är själv entreprenör, medgrundare och marknadschef i sitt företag Sanna Labs, ett AI-företag. Och Anna har en lång bakgrund och erfarenhet av att jobba med marknadsföring, positionering och varumärkesstrategier. Och det ser jag jättemycket fram emot att få nyttja Annas kompetens genom UICs styrelse. UIC var en av de inkubatorerna som blev uttagna att också få gå in i programmet Yes Way som jobbar för ett jämlikt och inkluderande innovationsstödsystem. Och här jobbar vi hela gänget i UIC inom det här programmet. Erfarenheterna som vi har med oss härifrån ska vi också dela med oss till de bolagen som finns med inom UICs programsteg. Och det vet ni, vi har gjort många olika insatser under året med utbildningar för att bland annat få fler kvinnor som vill jobba som investerare i våra bolag och också vara entreprenörer i bolag som söker in till UIC. Det är några delar av vad som ingår att öka i det här arbetet som vi gör inom The Yes Way.
Den 28 september så fick Sverige ett statsbesök. Då kom den nya talmannen i Sydkorea till Sverige. Och det är en väldigt stark signal som man skickar från en nation till det landet som talmannen gör sin första internationella resa. Där man visar på att vi vill samarbeta och vi vill ha affärer med ert land. Och då var det extra kul att talmannens 2 dagar i Sverige tillbringades första dagen i Uppsala och besökte oss och fick möjligheten att träffa 2 av UIC-bolagen. Det var Innossia som jag tidigare presenterat som tar fram det elastiska bencementet, och de fick också träffa Imint som tar fram teknik för att bland annat kunna göra stabila videofilmer från mobilkameror. Och då kan ni snart ana varför vi valde ut just de här bolagen mot Sydkorea som har en stor techindustri. Mycket tillverkning av mobiltelefoner. Det är också det landet som drabbats hårdast av benskörhet i sin population och sina invånare. UIC, vi blev också utsatta för en ordentlig genomgång då vi sökte inför nya nationella inkubatorsprogrammet som drivs av Vinnova, där vi erhöll 11 miljoner kronor under en 2-årstid. Det var maximala beloppet man kunde få. Vi är förstås jättestolta över det, och det här baseras väldigt mycket på de resultat som har genererats i de företagen vi jobbar tillsammans med. Lite fler spännande siffror. Ja, vi sitter nu hela gänget i UIC och sammanställer. Vad har det här gett under året i också monetära siffror i våra bolag? Det är inte riktigt klart än. Men vi vet att vi har utvärderat mer än 200 företagsidéer under det här året. Och det är fantastiskt bra. Vi har jobbat med 95 startups, företag i våra olika programsteg. 2020 var egentligen det första helåret då vi fick möjligheten att jobba med fonden Linnea Capital och göra investeringar i de bolag som har antagits till vårt acceleratorsprogram. Vi hade som mål att få klart 10 investeringar under första året, och det har vi också uppnått då med 10 stycken bolag som har fått 500 000 kronor vardera från Linnea Capital, som består av 20 affärsänglar tillsammans med statliga Saminvest som matchar upp affärsänglarnas investeringar. Och inte minst viktigt är den möjligheten till tilläggsinvesteringar som affärsänglarna kan gå in och göra tillsammans med företagen enskilt med uppfinansiering från statliga Saminvest. En väldigt viktig funktion som vi äntligen har fått till i Uppsala. Och med det så skulle jag bara vilja säga att en viktig del i det här, och att vi har tillgång till den höga kompetensen som vi kan erbjuda till våra företag, är tack vare UICs ägare och partner som är också en viktig finansiär och möjliggörare för vår verksamhet. Eller hur, Vedrana? Verkligen, Per. Ett stort tack till våra ägare och finansiärer som är jätteviktiga kravställare och finansiärer till UIC, men främst för att de stöttar bolagen i sin affärsutveckling. Vi har ungefär ett 20-tal partner med 2 partner inom varje bransch. Jag heter Vedrana Illich och jag är kommunikatör och partneransvarig på UIC. Därför har jag fått äran att presentera vår nya partner Compliant. Kan inte ni presentera lite och berätta vad ni gör och vad ni har för erbjudande för de som inte vet vad ni gör? Självklart. Tack så mycket, Vedrana. Jag heter Sofia Olsson och där är min kollega Anna Färnqvist. Vi är båda konsultchefer på Compliant i Uppsala. Och Compliant är ett konsultbolag som är helt inriktat på life science. Och vi finns i Mälardalen, kan man säga. Vi har huvudkontor i Stockholm, så finns vi på plats i Uppsala och har lite utspridda kunder runt om här i Mälardalen. Och vi är ungefär 90 medarbetare på Compliant, så är konsulter. Alla är ingenjörer eller liknande och liksom inriktade på life science-branschen, kan man säga. Och det är ett väldigt vitt begrepp. Men det som vi menar med life science, det är läkemedel, medicinteknik, bioteknik och omkringliggande verksamheter. Och Compliant, vi firar ju faktiskt 10 år i år. Har funnits i 10 år och det har gått väldigt bra för Compliant. Och det är vi jättestolta över att kunna berätta också. Vi har fått utmärkelsen Gasellföretag 4 år på
på raken. Fem år, till och med. Gud. Och sen har vi också fått utmärkelsen superföretag. Och det är också 5 år, eller hur? 4 år. Det är 4. Jag blandar ihop dem där. Gud vad dåligt. Ja, det är... Vad sa du? Väldigt många år i alla fall. Väldigt många år och väldigt fina utmärkelser. Det är lite nervöst att prata så här i en kamera. Det är kanske därför. Ja, och vi hjälper ju då kunder inom de här branscherna. Och jag tänkte att jag lämnar över till Anna som får berätta lite om vad vi kan hjälpa UC-bolagen med. Ja, jag heter då som sagt Anna Fernqvist. Och jag ska berätta lite om vad vi på Compliant kan erbjuda UC-bolagen. När man är ett startup så har man väldigt många olika regelverk att förhålla sig till när man är i då läkemedelsvärlden eller medicinteknikvärlden. Så till exempel om man är ett läkemedelsbolag och ska producera en produkt, då behöver man förhålla sig till något som heter GMP, som är en lag och står för Good Manufacturing Practice. Och där har vi på Compliant väldigt djup och även bred erfarenhet, så vi kan stötta er med kunskap och supporta er för att se till att ni uppfyller alla krav som ni behöver uppfylla. Och är man i medicinteknikvärlden så behöver man förhålla sig till något som heter MDR, som kommer att lanseras alldeles snart nästa år. Och det står för Medical Device Regulation och är ett regelverk som alla produkter behöver uppfylla som finns på den europeiska marknaden. Och är man en medicinteknik, har man en medicinteknikprodukt som är en diagnostisk produkt, då behöver man förhålla sig till något som heter IVDR som kommer att lanseras om 2 år. Och det är alltså In Vitro Diagnostic Regulation. Och det här är ganska tuffa krav som kräver specialistkompetens för att kunna uppnå. Sen kan vi då på Compliant också hjälpa er med att sätta upp ett kvalitetssystem som också krävs. Och vi kan göra till exempel ISO 13485 för medicinteknik eller ISO 9001 som är ett generellt kvalitetssystem. Så att här har vi också väldigt djup och bred kunskap. Och vi kan stötta er med ett samtal så att vi vet liksom vilken kompetens ni kommer behöva. Och i en mer djupgående diskussion med liksom ett startsamtal, så kan vi stötta er med att hitta rätt kompetens både då bland våra anställda eller också i vårt stora nätverk inom branschen. Ja, och sen kan vi dessutom hjälpa er med som vi kallar händer. Alltså om ni behöver skriva väldigt mycket dokumentation, till exempel till ett kvalitetssystem, eller om ni behöver utföra laboratoriskt arbete, så har vi den kompetensen, både mer seniora och mer juniora konsulter tillgängliga för att gå in och hjälpa er. Ja. Ja. Någonting du vill tillägga, Sofia? Ja, alltså jag kanske ska tillägga att hela Compliant är ett väldigt fantastiskt gäng. Det måste jag säga faktiskt. Vi har ju, lägger jättestor vikt vid att när vi rekryterar personer som ska börja hos oss som konsulter, så är det ju viktigt att man har rätt kompetens och rätt liksom, erfarenhet och antingen nyutexade eller mer seniora personer. Men så lägger vi jättestor vikt vid de här personliga egenskaperna, att man är social och glad och trevlig och flexibel och så. Så det är ett riktigt bra gäng med konsulter på Compliant, verkligen. Och sen är det också så här faktiskt, att nu står vi här 2 tjejer. Men Compliant är faktiskt det konsultbolag som har i den här branschen då, tekniska branschen, som har flest andel tjejer. Och det är mest en slump, men vi är väldigt bra. Ja. Fantastiskt. Och vi är superglada att ha er som partner till UC. Jag kommer skriva er webbsida och kontaktuppgifter till er i chatten så att de som vill lätt kan kontakta er. Mm. Och så kan ni kanske svara om det är någon som har några frågor. Absolut. Superbra. Yes. Välkomna. Toppen. Tack så mycket. Tack så mycket. Vi är jätteglada att ha med oss Compliant som samarbetspartner. Men nu går vi vidare till nästa punkt. Så jag vill presentera min kollega Patrik. Tack, vädrarna. Då går vi vidare till prisutdelningar. Vi delar ju årligen ut Nordeas resestipendium till 2 bolag. Som har genomfört något av UIC:s affärsutvecklingsprogram under året som gått. Detta gör vi tack vare vår partner Nordea som sponsrar de här stipendierna. Det här året är stipendiet av förklarliga skäl inte öronmärkt för en resa som tidigare, utan aktiviteterna som ska boosta företagets utveckling och tillväxt. Jag lämnar nu över till Nordea. Varsågod. Tack Patrik. Det här är fantastiskt roligt för oss på Nordea att få vara med och dela ut de här stipendierna. Det är ett sätt för oss att kunna bidra till näringslivets utveckling. Och det här är ju ett jättekul sätt att vara med på. I år är det ju naturligtvis väldigt annorlunda. Vi som är här för att dela ut stipendierna, det är jag, Johan Cederholm, och min kollega Marit Olsson.
Och det är väl lika bra vi kör igång och börjar med den första vinnarens motivering från juryn. Vinnarföretagets unika metod och produkt syftar att skapa en gastronomisk upplevelse samtidigt som det värnar om både miljö och klimat. Deras unika metod att skapa köttprodukter av sådd gröda från Sverige är unikt och attraktivt. Hälsa, miljö och hållbarhet är bara en del av konsekvensen. Smakupplevelsen och kvaliteten står ändå främst. Vinnaren är Havre Dahls. Ja, Patrik. Oj. Så gör vi. Ja, men tack. Vad roligt. Grattis. Tack så jättemycket. Det är ju med jätteglädje som vi tar emot det här. Så stort tack. Mm. Berätta, vad ska ni göra för prispengarna? Jo, det är så att vi har ju ansökt om det här stipendiet. Och vi ligger just nu i en fas där vi har kommit en bit i vår produktutveckling med den här unika processen som vi också har ett patent under utredning på. Som vi förhoppningsvis får till våren. Och det vi vill göra är, precis som ni säger här, framhäva den gastronomiska upplevelsen. Och vi kommer ta hjälp av en av de mest kockarna inom hållbarhet som kan hjälpa oss att nå ut ännu mer till folket, och det med Paul Svensson på Fotografiska. Så vi kommer ta experthjälp av de mest kunniga inom en bra smakupplevelse för att vi ska ännu mer kunna få ut mer av vår produkt som då har de här fantastiska fördelarna som ni nämnde. Så stort tack! Mm. Varsågod. Stort grattis! Nästa stipendievinnares motivering lyder. Att vistas i naturen är en av de goda konsekvenser som 2020 medfört. Att plocka bär och svamp, det är en annan. Det här företaget har med sin produkt visat hur man med teknikens hjälp kan ta sig ut och hitta svamp och bär med hjälp av olika beräkningar och kartor. Vi gratulerar årets stipendievinnare Ecotype. Oh. Oh. Grattis! Tack så jättemycket. Vad roligt. Får man se vad det står på det? Jag ser inte riktigt. Andra kameran tror jag. Där borta. Härligt. Det är en grej. Stort tack hörni. Ja, men stort grattis. Du kan väl berätta vad ni ska göra med pengarna? Absolut. Allt som går för utveckling helt enkelt. Vi behöver sätta in allting i bolaget för att fortsätta utveckla våran teknik och lösning för att få ut fler människor i skog och natur. Så att jättekul att få det här stipendiet och som en sorts verifikation på att vi gör någonting rätt. Så att det känns väldigt roligt och hela teamet från Ecotype tackar och bockar jättemycket. Ja, stort grattis. Lycka till! Tack så mycket. Ett stort grattis till vinnaren av Nordeas stipendium. Men nytt för i år är årets hållbarhetspris som Länsförsäkringar i Uppsala delar ut. Så jag tänker, Jula, att du kan presentera dig och varför ni gör det på Länsförsäkringar. Absolut, tack Vedrana. Länsförsäkringar Uppsalas affär handlar om att skapa trygghet för verkliga drömmar. Och det gör vi lokalt här i Uppsala län. Och därför så är det så otroligt roligt att få vara en samarbetspartner med UIC och ha varit med och instiftat det här nya hållbarhetspriset för att se till att vi har hållbara startups, hållbara företag i framtiden som kan se till att upprätthålla våra ekosystem och skapa en hållbar värld helt enkelt. Jättekul. Vi är jätteglada att ni är med och instiftar priset, och det är bolagen också. Och ni har ju faktiskt valt ut en vinnare. Vill du gå vidare till det? Ja, då tar jag upp min fusklapp här och läser motiveringen. Det första hållbarhetspriset ska jag väl säga går med följande motivering till. År 2016 levde 3,6 miljarder människor i områden där det råder vattenbrist. En siffra som förväntas öka till omkring 5 miljarder år 2050 enligt UN Water. Miljarder människor riskerar att behöva dricka smutsigt vatten eller tvingas på flykt av den förvärrade vattenbristen. Samma år låg årets vinnare vid 16 års ålder hemma och tittade på en dokumentär om hur man byggde växthus i ökenområden. Det gjorde inte jag när jag var 16.
Där började drömmen om att rädda världen genom att bli en drivande kraft, att klimatsäkra vårt samhälle genom att göra tunga industrier självförsörjande. Några månader senare hade den här fantastiska personen utvecklat en ny avsaltningsmetod. Genom att drastiskt sänka kostnaderna för avsaltning och ge industrier ett ekonomiskt incitament för att spara dricksvatten. Ett klockrent exempel på ett företag som både skapar trygghet och förverkligar drömmar. Så årets vinnare är Helios Innovations. Stort grattis! Tack så jättemycket! Det är fantastiskt kul att få det här priset. Vi har sedan tidigare många bra samarbeten med Länsförsäkringar och deras dotterbolag. Så det är extra kul att det kommer från er. Okay. Har ni några funderingar på vad ni ska göra med pengarna som ni får? Ja, vi är just nu i steget att vi ska börja kommersialisera vår teknik och försöka lansera vår produkt ute på marknaden redan denna sommaren. Och som de flesta i startupvärlden vet så är det otroligt kapitalintensivt att hålla på med hårdvara. Så det kommer gå direkt in i vår produktionslokal så att vi kan börja tillverka avsaltningsmoduler och rena vatten till det svenska folket redan till sommaren. Fantastiskt. Jättebra. Och nu är du var 16, nu är du 20? Nu är jag 20. Ja. Så det har gått. Vi har väl snart, i februari så är det 4-årsjubileum. Ja, det är underbart. Som sagt, jag är så imponerad och vi i juryn, för vi var några stycken i Länsförsäkringen, sa att han är 20 år och är redan där han är. Vart kommer du bära? Jag ser ju att Helios kommer bli mitt framtida livsverk. Jag tycker det har varit en fantastisk resa att göra det själv de första åren. Men sen det senaste året så har ju teamet växt. Min kära kollega Evan är med här på bild. Och ja, jag ser verkligen fram emot att bygga upp ett nytt svenskt industribolag. Och rädda världen. Och rädda världen. Underbart. Ser vi fram emot. Grattis. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Ja, Karin, nu börjar det dags att runda av den här lite annorlunda julgransplundringen för i år. Så ja, julen är väl slut nu, tror jag. Absolut. Jag heter Karin Modén. Jag är vice vd och ekonomichef på UVC. Och medan Per tar av sig slipsen här så tänkte jag passa på att tacka alla som har varit med och jobbat med oss under det föregående året. Då tänker jag på ägare och partner förstås. Också det fantastiska innovationsstödsystemet i Uppsala och inte minst alla drivna entreprenörer som vi har äran att få jobba tillsammans med. Ja, det är verkligen en ära att få jobba tillsammans med de här fantastiska företagen. Och som jag sa inledningsvis, det var verkligen bara ett axplock av bolag som ni fick höra om nu då. Titta gärna mer på dem på vår hemsida där alla företagen finns. Sen vill jag också påminna om att om ungefär 2 veckor så är det dags för Uppsala International Business Week som jag hoppas att vi kommer att mötas på. Och jag håller tummarna stenhårt för att vi den 7 september kan ses också fysiskt på UKK och ha då vår Uppsala Innovation Day tillsammans med alla företagen och aktörerna i innovationsstödsystemet i Uppsala. Ja, och däremellan kommer vi bjuda in er till våra UVC Demo Days. Där får ni möjlighet att bekanta er och lära känna alla spännande entreprenörer som vi kommer jobba med under det här året som kommer nu. Och då kan jag garantera att då får ni väldigt bra beskrivningar av vad bolagen gör som är alldeles korrekta. Och inte mina lite förenklade varianter. Men med det så skulle vi vilja säga till början med ett stort tack till en av våra UVC-partner som har hjälpt oss att få till det här rent tekniskt också med hjälp av Fosworks. Tack till er och stort tack till er som har varit med och lyssnat på oss. Nu är det ju så här att en viktig del på julgransplundringen är gottepåsen som man får när man går härifrån. Den kanske vi inte kan dela ut nu. Jag lovar att vi ska se till att det finns gottepåsar till nästa år. Och det kommer att finnas minst 2 stycken klenäter per var när vi ses på julgransplundringen 2022. Och med det önskar jag alla en god fortsättning på 2021. God fortsättning från alla oss på UVC. Ha det bra.